Ja, Wikegård här. Dimitrakos och Kock får lämna Modo. Absolut ingen överraskning tycker jag. Två spelare som har underpresterat å det grövsta. Så att det är bara att ta konsekvenserna tycker jag. Problemet är väl att få kostnadstäckning för Monos deal, kan jag tänka mig. Så att ofta brukar det vara väldigt dåliga affärer. Fem matchers avstängning för Anton Hedman blir då 3 plus 7000 kronor tror jag det är lönebaserat där uppe. Är det som det är. Och jag tycker att det är en match för mycket, om man ska vara helt ärlig. Det hade gärna kunnat vara 2 plus böter. Om man tittar på Frögren som försöker ta huvudet av Pickarainen och lite annat smått och gott som helst. Strunt samma. Det var väldigt ful tackling, tänker inte försvara den. Absolut inte. Däremot tycker jag i alla fall att försvara Hedman som har en spelstil som jag verkligen uppskattar. Det vill säga att man spelar fysiskt och han är absolut ingen återfallsbrytare. Jag vill bara säga det igen. Sen, sist men inte minst, är det två stycken lag som underpresterar något enormt. Och det är fjolårets finalpar, HV71, som har noll energi i laget. Där finns det nog jättemycket som bubblar under locket, tror jag, med missnöjd. Och Djurgården Hockey som har också ett lite oengagerat spel med en, ska jag säga, en tränare som inte riktigt klarar av att utbilda sitt lag och ta dem till nästa nivå, det vill säga Hardy Nilsson. Så där tror jag att det är två tränare som i grund och botten ligger väldigt, väldigt pyrt till, men som lever på fjolårssäsongen. De har hittills kanske gjort de två sämsta, ska jag säga, tränarprestationerna. Att lyfta laget prestationerna så här långt tycker jag. Spännande att följa. Och ikväll imorgon. Och alltid något roligt att prata om. Ha det absolut supertoppen. Vi hörs. Tjena.